Nu har det blivit hög tid för den rafflande ringtävlingen. Och reglerna, de är enkla. 5 bollar, 5 försök och flest bollar kvar. Ja, den vinner. Hur många tror du lyckas sätta? 3 ska jag nog fixa. Så det är bra, då är det godkänt. Du är godkänt, ja. Säg lycka till. Tack. En och nära på den sista, vad säger du? Nej, en träff. Det är dåligt. Det är inte bra? Nej, absolut inte. Hur känns det då? Vad var det som hände? Ja, det har varit en hård träning. Det är nog det. Det är ursäkt. Så helt kry, då hade du satt alla där? Ja, hade vi gjort detta innan träning så hade det varit fräsch. Vi får köra nästa år. Ja. Vi avrundar med det klassiska avslutet. En boll, en spelare. Och fritt fram att göra precis vad man vill. Men snyggt ska det vara.